två saker som slår mig när jag ser dig. Ah. Ett. Lång. Lång, ja, men det visste jag redan. Två. Du är fan snyggare, du är ännu snyggare live. Är det så? Ja! Åh, oh, vilken tur. Tjejer, han är alltså ännu snyggare live, kan jag tala om. Vet du, du ser ut som min pappa. Alltså, nej, exakt som min pappa. Har du sån snygg pappa? Ja, faktiskt. Det är en jävla tur det, alltså. Jag skulle kunna vara din borttappna son. Skulle du vilja vara det? Ja. Nej, men jag har lyssnat på det länge. Ja, det är så. Ja. Ja, förr i tiden så klippte jag gräs på golfbanor. Ja, då rökte jag gräs. Exakt, då lyssnade jag på dig. Ja, då satt jag rökte gräs och lyssnade på dig, Björken. Chrissy heter ju inte längre Chrissy Lee. Nej, tack gud. Är det du som har jobbat in den, eller? Nej, det var det inte. Har du fått mycket skit för att, åh nej, hon kanske är kines? Ja, i början kom det ganska mycket. Det var många som reagerade starkt på det. Mm. Men jag menade ju inte det som en sån negativ sak, att ha med ett annat ursprung så är man inte intressant. Det var, nej, inte så jag menade. Men jag så lät det ju så. De vinklade det på det sättet. Men för mig så var det mer så här, bara, har jag missat stavningsgrejen? Då kommer den från Kina? Det var den kopplingen som satt på. Men jag tycker ju inte att den kändes asiatisk. Jag tyckte att den kändes norsk. Chrissy Lee? Ja. Ja, kanske. Är hon norsk? Chrissy Lee? Ja, jag vet inte fan vad jag ska koppla det, alltså. Hur är din norska? Jättedålig. Är den det? Ja. Kan du säga något på norska? Nej. Nej. Jo, Chrissy Lee. Chrissy Lee, alltså. Jag vet inte. Jag kan inte mycket alls på norska, alltså. Jag är icke bra på norsk. Nej, den var inte bra. Nej. Nej. Det var till och med ett litet inslag av dansk. Danska också. Ja, danska är ju där. Nej, inte min starka sida. Icke bra på norsk. Mamma, det där var danska. Ja. Nej, utsätt mig inte för sånt där. Du, när du ser dig själv på tv, vad stör du mest på? Att jag ser alltså hela tiden, efter alla meningar. Sen visste jag att jag slumrar ganska mycket när jag pratar. Men det hör slumra jag. Eller sluddra? Sluddra och slumra kanske. Jag pratar ganska otydligt. Och jag ser det är ändå roligt, jag visste inte att jag... det gjorde jag också. Slumra till så ofta. Jag somnar ganska mycket gånger. Gjorde du det? Ja. Somnar du någon gång under en intervju? Alltså inte under en dejt? Nej, det lyckades jag hålla mig vaken. Men när man kom tillbaka till det vardagsrummet, ja, alltså då var det många gånger som satt i soffan och så tog man av direkt. För det var så jäkla mycket vet, ljus och kameror överallt. Och man behövde typ blunda lite. Ångrar du något? Nej. Alltså det är klart att jag reagerade på hur jag varit vinklad när jag började kolla på det här, att jag var väldigt ytlig och sa saker som kanske inte lät så schysst i kamera. Nej. Och, men jag har alltid varit sån som pratar lite innan jag hinner tänka. Och, och det är det vi hoppas på hela den här intervjun. Men jag orkar inte så klipper jag bort när du tänker, så går vi bara på. Men jag orkar inte ångra det heller, för det är ju den jag är. Ja. Och jag vet ju ändå någonstans att jag menar ju väl, fast det kanske inte alltid låter så. Och jag tror att det ändå lyser igenom i slutändan. Mm. Så jag ångrar ingenting, det ska jag inte säga. Men jag såg första och andra avsnittet. Alltså jag typ hörde av mig till dig. Jag tror nästan direkt och sa, dig vill jag ju träffa. För jag kände, den här killen, här kommer det komma mycket gotta. Men du är ju gammal dammsugarförsäljare. Det stämmer. Vilken var den vanligaste lögnen du drog när du sålde dammsugare? Att man måste köpa en dammsugare. Vår dammsugare kostade ju 35 000. Ja, det är så, det så var sjukt. Så här, jag vet vem inte fan hur. Köper en dammsugare för 35 000? De som, jag gick till sängen och dammsugade deras säng med ett svart filter. Ja, jag tror du skulle säga, tänka, jag tror du skulle säga något helt annat. Jag gick till sängs med dem. Sen köpte de. Vilken jävla dammsugarförsäljare. Ja, det var det största lägenheten. Nu ska du få se på det här lilla nya munstycket. Ja, exakt. För det suger bättre än någonsin. Nej. Vad fan bråkar ni om? Skitsaker. Alltså andras problem. Jaha, det är så. Ja. För det svarade inte hon. Nej, okej. Okay. Nej. Vad säger hon då? Att hushållssysslor. Ja, okej. Okay. Det har varit en bidragande faktor i och för sig. Mm. Det har det varit. Är hon stökig? Hon är rörig, alltså, och det vet hon själv, men ja, hon lägger saker överallt. Hon lägger snus på olika ställen, och hon lägger kläder till höger och vänster, och jag är mer så här, jag lägger undan saker hela tiden, så det är fria och fina utrymmen. Liksom. Ja. Är det för att du har det stökigt här uppe, då måste du ha rent och snyggt runt omkring dig? Jag har det faktiskt ganska rent här också. Är jag håller bra koll på det här grejer. Tomt? Är det helt tomt? Ja. Nej, men jag gillar att vara organiserad. Det är jätteroligt.
Det är bara tomt där uppe. Det är skönt. Ja, det är, ja, det, du, på riktigt. Man kan ju skämta om det, men det skulle fan vara skönt. Alltså. Ja. Det skulle vara skönt om det bara var helt nollställt här uppe. Sätta på paus ibland. Inte så mycket liksom. Mm. Din hund är ju väldigt lik dig. Det är, han är en kopia av mig. Han är en kopia. Vi snarkar också likadant. Nej, det är så. Mm. Så vi är kopior. Men masserar han också Chrissy? Ja. Din hund alltså. Jag har lärt honom allt. Ja, det är klart. Ja, då går vi inte in på själva slicksekvensen. Nej, den drar vi inte. Den vill jag inte höra någonting om överhuvudtaget. Nej, jag har lärt honom allt jag kan. Men du, men du, hur stort bor ni? Typ 70. Typ 70. Mm. Men vad gör jyckarna när ni har fredagsmys så att säga? De har fredagsmys med varandra. Har du sett hur de håller på eller? Alltså, nej, hur fan skulle jag sett det? De är över gränsen till vänner alltså. Alltså ja. Men jag vadå? Inte, det är love där jag alltså. Vet inte hur jag lyckades, men de är lite gay. Ja, alltså. Ja, för jag tänkte precis säga det. Är det inte två hanar? Men det är ju gulligt. Att ja. Det är två gayjyckar. Ska jag visa? Ja, gärna. Jag vill se. Vad är, de gör? Alltså, erat fredagsmys eller deras? Ja, det blir en blandning. Jag orkar inte. Jag vet inte om vi kan visa det här då. Ja, kolla här, de håller på. Men vad är det där då? Nej! Ja, och så går en djupare in här, vet du. Och det här, då här kör handen på ansiktet. Och så lite Dexter tag i tungan också. Så nej, hand. Det är ju tassen. Det är tassen menar jag. Och nu, kliver han på. Ja. Nej, jag skojar bara. Han gör inte det. De bara, vad händer? Nej, men så att de är kära. Vad vi fick se, det var ju faktiskt en djup tung kyss mellan de där två. Mm. Det ser väldigt grej ut, men det är ju också så att Dexter, eller Dino tvättar Dexter. Han tandborstar honom med tungan. Ja. Annars brukar ju hundar också slicka varandra i röven. Ja, men det känner jag är mer min. Nej! Nej, fy fan. Går du fortfarande bort två rum när du ska fisa? Jag slutade göra det och det var tydligen inte okej. Okay, så att jag måste göra det nu. Jaha, okej. Okay. Jag går tillbaka, först blev vi jättebekväma. Mm. Och sen så tänkte jag, fan vad skönt är det. Då kan jag ju fisa vart jag vill. Eller hur? Nu har vi gått tillbaka till att nu måste jag vara två rum bort igen. Så att mellanrummet finns där nu. Hur hög var den sexuella frustrationen under inspelningen? Jag blev paff över hur sexig hon var när jag träffade henne första gången. Alltså jättepaff. Men nu hade du inte träffat henne när jag... Liksom, frågan jag ställer är innan ja, du träffade... Ja, innan, i fotarna. För jag tänker ändå att hur många snubbar låg inte med lite halvfralla under täcket? Ja, och vi fick ju inte träffa varandra heller när vi var klara med inspelningen. Vi var ju instängda på våra rum, för vi fick ju inte kommunicera utanför kameran. Nej. Att man, det var mycket privattid man fick alltså. Så då var man tvungen att underhålla sig på något sätt. Ja, du menar så? Träna och... Ja, såklart. Läsa en bok. Och... ja, allt det där. Är du en bokläsare? Nej. Nej. Det var ingenting för mig. Och du är inte en träningskille heller. Nej. Så vad hade vi kvar då? Ja, det fattar jag. Ja, så jävla jobbigt. Men vi hade ju också en dag där det var bara... Vi fick ett, det var ju liksom så här avsedda saker man skulle prata om. Och vi hade ju en dag där vi bara pratade intima saker. Mm-hmm. Så då pratade vi bara sex en hel okay. dag med de dejterna man hade. Det var ett sånt schema liksom. Ja. Idag är det snusksnack liksom. Så en dag så var det bara sexsnack. Och det är klart, då var man ju tvungen då att tänka på det. Ja, såklart. Gud vad jobbigt det måste ha varit. Usch, vad jobbigt det var. Jag tror mellan mig och Chrissy så var det ju, hennes historia är ju mycket, mycket mer alltså, fängslande än vad min var. Så att det var ju mycket fokus på hennes bakgrund. Och när jag gjorde mina gråthistorier så var det ju kanske inte så mycket att ta med. Jag vet inte. Pratade med fotboll som fastnade på taket när jag var liten. Ja. Nej, det gjorde du inte. Och så förstår du, Chrissy, hallå, är du vaken? Ja, hör mig. Ja, när den fastnade alltså uppe på taket, min fotboll. När grät du senast då? För du har ju lätt för att gråta. Jag har lätt för att gråta. Jag kan gråta om jag kollar på en bra film. Ja. Eller bara ser en skön reklam liksom. Eller sin kärlekshistoria. Men vet du vad Chrissy sa att du gråter till? Nej. Typ den lilla sjöjungfrun. Ja, men den Disney. Är fin alltså.
Jag gillar Disney. Ja, men det är samma, nu är vi tillbaka till den här fotbollen. Ja. Hon tror ju att du gråter för the real shit, men du gråter åt ja. Lilla sjöjungfrun. Men alltså, vi har olika definitioner på väldigt mycket. När jag sa att jag har nära till känslor så menar jag ju det, att jag kan gråta och skratta lätt och du vet, ha nära till sådana effekter. Mm. För henne är betydelsen av att ha nära till känslor någonting helt annat. Helt annat. Oj. Du, det går ju ett rykte om Kristoffer. Jaså? En av alla? Vad är det för rykte då? Ett rykte som han är väldigt nöjd över, vad jag har förstått. Jaha. Ja. Och då har att du inte hört det. Han har en vedstock till kuk. Kan det vara det? Ja. Det är vedstocken vi pratar om. Ja, den är fan en giant alltså. När dörrarna slogs upp och du såg Chrissy. Mm. Vad kände du liksom? Fanns det något som kändes så här? Det här kommer funka eller... Jag hade 1000 farhågor och läskiga tankar innan. Alltså när jag stod där och dörren öppnades, det ser man ju inte. Men jag skulle kunna ta min skjorta och dra ut den som är så här, som är doppad i vatten. Jag var så svettig. Ja. Men när jag såg henne så bara släppte allting. Alltså hon var ju så pangsnygg. Och den klänningen hon hade och kemin vi fick på en gång när vi bara kysstes första gången. Mm. Det räddade, alltså alla mina tankar bara försvann. Så att när jag klev ut från den här revilen. Jag har aldrig någonsin varit så glad i hela mitt liv. Jag kommer ihåg nu när jag såg mig själv. Du vet, när dörren stängdes första gången. Mm. Jag tog upp någon jävla ringbox och kastade upp och ner. Jag bara, fan, det här är så lyckas dagen i mitt liv. Så lycklig har jag fan aldrig varit förut. Det var nog toppen. Men trodde du att Kimberly skulle säga ja? Jag vet inte. Ja, det var sjukt. Va? Jag var tvungen att göra sådär. Alltså. Jag ska alltid lyckas på något sätt. Kimberly, alltså. Det är ändå roligt. Va? Först kan du inte säga hennes namn överhuvudtaget. Nej. Och är heller inte stavare. Nej. Och sen byter du namn. Helt och jävla hållet alltså. Oh. En fråga som Chrissy aldrig svarade på under programmet, det var när hon fick en fråga från Emily om vad hon tyckte om ert första sex. Mm-hmm. Skalan 1-10. Emily? Emilia. Apropå Kimberly. Ja, exakt. Jag ser att jag är din borta på sån. Shit alltså, vad är det som händer? Vad är det som händer? Ja, men vi börjar i bubbelpoolen. Det var väldigt roligt. Okay. När hon sa, jag tycker att vi ska vänta lite. Och du bara, jag respekterar det. Så var du all over henne. Överallt var du. Jag respekterar det, Chrissy. Det var en bra utvald mening med att börja med där. La ner den oron på en gång. Väldigt roligt. Men ni gick ju hem och bara körde på direkt. Jag hade inte haft några problem att ta det lugnt. Alltså på riktigt så hade jag inte haft det. Nej, men den kemin vi hade var ju verkligen. Vi tror dig Rasmus, vi tror dig. Du såg verkligen ut som du ville vänta. Det sjukaste var ju faktiskt så här. Vi blev intima snabbt, så är det ju. Mm. Sen så när dagen efter började, så dag 2, så kom det fram en massagestol på vår baksida. Mm-hmm. Och den massagestolen tittade vi på och bara, okej, men det är nog inspelning som börjar snart. Så de solade och väntade och väntade. Så bara, vad fan, det kommer ju ingen kamera. Då hoppade vi dit och började basera varandra. Och det ena ledde till det andra. Vi sprang upp på rummet och började ha skitkul. Och så kommer någon och bankar på dörren. Och bara, bom, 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 bom. Vi vet vad ni gör där inne. Nej. Vi har 2 minuter på er innan vi kommer in. Och vi bara, oh shit. Vad springer in i duschen, duschar av oss. Hoppar tillbaka i sängen. Och så kommer det 3 kameror. Bara, hur känns det nu när ni har sex första gången? Och jag ligger där med slaken i stor. Och bara, så det var någonting de faktiskt valde att inte ta med. Nej. Det var jävligt schysst. Nej, för det här känner jag inte igen. Nej. Och då sa de också det. De bara, nu när ni har haft sex och vi har filmat in hela den här scenen. Så måste ni göra om hela förspelet. För så vi har en story att berätta. Det var då ni gick ut och hånglade på solstolen. Exakt. Ah, men lägg och göra av! Repris. Så vi gjorde vårt förspel 4 gånger tror jag. Det var så jävla weird. Gillar du att spela in om man säger så? Ja, nu funderar jag på vad min nästa steg i karriären är. För nu känner jag att nu har jag gjort en debut i porrbranschen. Men skalan 1-10. Vad sätter du ett första ligg på? Det för mig på riktigt var en 10. Alltså jag tycker det var klockrent. Det viktigaste som ska ske när man ligger med någon första gången skedde. Ja, okej. Okay. Och det är? Man kommer samtidigt. Ja, det är en viktig alltså, grej för dig. Det är, om det är på 2 sekunder eller 2 minuter spelar väl ingen roll med det. Om det sker så är man jävligt nöjd, tänker jag. Vad tror du Chrissy gav för betyg? 1-10? 10? 9? 12? Ägen av. Över 7. Rasmus, 5. Är du beredd? Ja.
Hon var helt ärlig. Ja, okej. Vad sa hon då? Hon sa sex. Nej, jo. Hon sa det? Ja. Ja, men då måste det vara tiden då, tror jag. Då kanske hon ville ha med 2 sekunder. Vi köpte den sinnfull kalendern. Mm. Också en skitrolig grej. Det rekommenderar många att göra. Just det. Och sen på det kan man utöka det man tycker var roligast. Ja, just det. Men tänker du inte att om man håller på för mycket med den där, så att säga, trollerilådan, att det kan bli svårt att bara ha ett vanligt enkelt ligg ibland också, som är så viktigt? För då blir det tråkigt utan lådan. Jag tror att det kan vara skönt ibland att växla om till ett helt vanligt ligg också. För att, att göra allting med en låda, det blir lite ett projekt. Liksom. Ja, du gör lite grej, du gör ju inte grej med lådan, du gör ju grej med det grej som är i lådan. Jaha, så. Rasmus, är du i lådan nu igen? Om du skulle imponera på mig, vad skulle du laga för mat? En riktig killer oxfilépasta. Mm-hmm. Den är bra. Mm. Mm. Och vad innehåller den? Eller planka. Vadå, plankstek? Ja, ja, vi är i förorten, så jag är inte förvånad att det bjuds på planka. Nej, det är grisspalter. Nej, men oxfilépastan, den tror jag är bäst på. Ja, okej. Okay. Mm. Men plankan är ju inte så jävla svår. Jo, men det är schysst om man gör det på en riktig planka. Du vet, så här. Man värmer upp den, man, liksom, man gör det fint upplagt och det blir ju gott. Liksom. Mm, mm. Har du en liten grillad tomat vid sidan? Ja. Ja. Ja, ja. Köper B eller egen B? Ja, men det är fan köper jag alltså. Ja. Det blir så jävla gott att man köper ändå. Alltså. Ja, eller säger så här, det blir bra. Det blir bra. För ja. Vad är det bästa med att vara 1,90 lång? Att alla andra är kortare. Nej, men vet vad det bästa är? Nej. Det är att även fast man blir lite fet så ser man inte så jävla fet ut. För att man är lång istället. Så att jag kan typ ursäkta mig med att vara lite småfet. Jo, men... Men att jag är lång så ser det ändå helt okej ut ibland. Det är det bästa. Hockey och cross har jag kört länge. Och road racing. Hockey och cross? Mm. Cross? Cross. Motocross. Mm. Mm. Kan du åka på bakhjulet, Rasmus? Ja, det kan jag. Jag har alltid kört 2-hjuling. Jag kör motorcykel på fritiden och sådär också. Ja, du gör det. Ja. Vad kör du för hoj då? Jag har alltid kört. Jag tävlade i road racing ett tag också. Så jag har alltid kört sporthojar även på vägar. Wow! Men jag har fått lite mer vett i huvudet nu. Det är ju livsfarligt, tänker jag. Det är livsfarligt. Och när man tävlar i det också så kanske man gasar på lite för hårt även i trafiken. Mm. Och det är därför jag har typ slutat köra hoj nu. För att jag vill typ leva. Vad är det snabbaste du har kört på hojen? Jag gjorde en runda mellan Bålsta och Enköping på väldigt, väldigt få minuter. Och då var det över 300 hela vägen. Gör aldrig om det. Det är inte bra. Nej, och framförallt, Martin, är du snäll att inte ta med dig i den här intervjun? Tänk inte med det. Just med din kamera också. Men du, hur har det förändrats nu när du är lite kändis? Njuter du av det? Ja, det gör jag. För det är jättekul när folk vill hälsa och de är glada över att se en. Och nu när jag hänger mycket med både Chrissy och Kristoffer så är det jättemånga som känner igen oss. Ja. Vad säger de då oftast? Att det är sjukt att se oss i verkligheten, för man kollar oss på TV väldigt nyligen. Liksom. Att de vill ta selfiebilder och de vill liksom, ja, men fråga hur allting är. Det är jättekul. Jag älskar den kärleken och uppmärksamheten man får. Är det ingen, precis som jag, som har sagt att du är snyggare, ännu snyggare i verkligheten? Nej, du är fan först ut på det. Är det sant alltså? Ja. Tack. Men det är bättre att det är så än tvärtom. Ja, faktiskt. Va? Det får man säga. Nej, men helvete, var du så ful på riktigt? Den är ju riktigt är tung. Nej, jag väntar på Rasmus. Var kan han? Du menar Rasmus? Nej, du menar Kristoffer. Det är roligt. Nej, nu är det Kristoffer du tänker på. Ja. Är det någon du inte känner att du vill ha någon nämnvärd kontakt med efteråt? Men jag och Sergio kanske inte alltid har gått hand i hand. Och jag tror inte vi kommer gå hand i hand efter det här heller. Men det såg ändå ut som att du var lite på hans... försökte ta han på ditt lag. Jag försöker alltid vara alla till mötes. Och vara snälla mot alla liksom. Jag respekterar kanske inte alla val han gjorde. Nej. I sin resa. Tjena Kristoffer! Hej min hjärtans fröjd och eviga längtan. Jag får den linjen varje morgon just nu. Jag älskar det. Eviga längtan. Ville du slå ihjäl Katjas nya kille? Nej, det vill jag inte. Kristoffer, ärligt nu. Det är bara mellan oss. Det är ett litet rum. Du ville slå han lite. Nej, det var blandade känslor. Var det. Men när du såg dig själv på TV, du såg att du såg väldigt arg ut. Ja, men det gjorde jag. Men jag har också märkt att jag uttrycker mig själv ganska mycket med just ansiktsuttryck och kroppsspråk lite grann. Ja. Du, det går ju också ett rykte om dig. Mm-hmm. Berätta.
Jo, men ett rykte som inte är så... Det känns som att det är ett bra rykte. Är det vedklabben? Ja. Jag sa det, vi satt och spolade lite på den igår. Dubbel kolla. Hur är det med vedklabben? Det var alldeles utmärkt. Och framförallt, det är en vedklabbe. Är det det vi snackar om? Ja, den sitter där den sitter. Ja, okej. Okay. Jag ska stolta över det här. Hörru, du, vad skulle du säga är det bästa med Rasmus? Hans vedklabbe. Nej, det bästa med Rasmus är hans stora hjärta och hans... Eviga fröjd. Eviga, hans stora hjärta och hans eviga fröjd. Han försöker inte, det bara kommer. Men känd, var kommer den sägningen från? Vem drar till med en sån sägning? Kristoffer gör det. Jo, onekligen. Den här stammar lite från Ronja Rövardotter, men då säger ju Skalle Per mitt hjärtas fröjd och glädje. Ah. Och eviga längtan, det kommer från min absolut bästa vän, alltså Purdy, Per Ingemar Karlsson. Och han sa det för många, många år sedan. Just det. Och sen har jag haft det som uttryck, alltså när man har haft den väldigt nära till hjärtat som man har sagt det till. Ja, så det finns några tjejer där ute som bara, åh, han kör den där gamla klassiken. Det finns några hjärtas fröjd där ute som satt och... Som är brustna nu då. Ja, det är... Eller? Eller? Det vet man inte. Men du, är du singel? Jag är singel. Glad singel? Jag är glad singel. Och som du ska få ligga nu med den här V-klubben. När det är out there. Vilken besvikelse det kommer bli. Ja, stackare. Egentligen var det bara en liten tändsticka. Puss på er. Hej då allihopa. Hej då Kristoffer. Vilken jävla surprise det var. Hej då. Vilken är den vanligaste lögnen du drar när du säljer bilar då? Den här kommer hålla. Den här går inte sönder. Men om du är lite så utforskande, har du haft sex med en snubbe någon gång? Nej. I don't cross that line. Nej, är det så? Nej. Varför inte? Nej, jag känner att det finns inget intresse där alls. Nej. Inte ens lite mysigt? Nej. Alltså, nej. Det kan vara kul att skämta om det. Jag kysser mina närmsta vänner och vi kan skämta om det. Mm. Men jag vet, så länge vi har den här tydliga linjen där, och det går aldrig över, det är lugnt liksom. Men det är ändå roligt att man är villig på ett skämtsamt sätt att kyssa sina kompisar, men man vill inte gå vidare. Nej, jag gör dem lite sugna bara. De var ju lite tuffa mot Chrissy. Mm. Alltså, hon uppskattade trots allt det, men det, jag upplevde det som att... Det är så här, det baserade sig faktiskt i en liten historik. Mm. Jag hade ju ett ex som lite tömde mig på pengar och inte gav någonting tillbaka. Så att de har ju en historik som de kanske ville prata om. Men när de satt med produktionen så sa ju produktionen, säg typ den här meningen. Så de ville vinkla det på det sättet. Men det fanns också en grund i det. Jag fattar. Men de bryr sig väldigt mycket om mig och de vill inte att det ska ske igen, absolut inte. Men du har ju ett stort spenderarkonto, har jag förstått. Jag hatar inte att spendera. Och Chrissy... Men jag är också ekonomiskt smart, så att det, jag har båda delarna. Vad lägger du mest deg på? Chrissy. kom till. Ja, det är så nytvättat. Helt okej, va? Typ samma tvättmedel som Chrissy. Och det är ju inte konstigt. Men gud, vad gott luktar. Jag vet inte, det var ju asfräsch. Mm. Ja. Du, tack för att du kom hit, Rasmus. Tack så mycket. Puss på dig. Puss. Hej.